Hej. Hej Kakan. Jag vill bara ha koden så du kan släppa in mig. Ja, lyxigt. Jag kommer upp med det. Ivrigt för. Hej. Jag har inte så stora bröst, men... Så snygg. Men alltså, hur fin? Kolla på det här tyget. Man vill vara det här tyget. Alltså, så här tänder och släcker jag. Du, små! Men man, vi har ju flyttat in för typ 6 månader sedan, så det är mitt i renoveringskaosen. Tycker du att detta är kaos? Det var, vi har städat oss till 4:00. Okay. Det finns rum som inte kommer att öppnas idag, om jag säger så. Vi får se. Okej, vi börjar med lamporna. De ser så dyra ut. Det är det dyraste vi har i lägenheten. Det är sant. Förutom mitt barn. Säg vad de kostar. Men jag kommer inte prata om priser i det här. Jag kommer googla vad de kostar. De finns inte, för att det här är vintage. Alltså Murano, vintage. Alltså jag letade i 1 år efter dem. Och sen när jag hittade dem så sa Daniel alltså att de är alldeles för dyra. Och så köpte jag dem ändå. Sen kom de hem. De var så pass fina att vi var tvungna att måla om hallen för att anpassa dem efter. Du är sjuk i huvudet. Hur skulle du beskriva din stil? Jag tror att den är lite så som min klädstil. Alltså lite tidlös. Lite elegant. Och sen försöker jag ju göra den lite edgy. Här tycker jag att du märks att du är en inredningsperson. Men är det sant? Ja. Men jag är ju inte det egentligen. Jag håller på... Snälla! Det är snällt, men jag älskar inte det här rummet än så länge. Bordet dör jag för. Jag med. Alltså det här kommer jag ha med mig tills jag dör. Och sen kommer Bonnie ärva det och alla efter det. Väggen bakom dig ska slås ner. Aha. Och det här kommer liksom bli... Kök, matsal. Ska det bli mer kusin här inne då? Ja, men alltså jag tänkte att vi skulle platsbygga en bokhylla här. Mm. För att få till lite mys. Jag måste hitta lite så här personlig konst eller lite vintage-prylar. Och för mig, alltså, det handlar absolut inte om att jag behöver liksom ha jättedyr konst. Utan jag vill bara hitta de där unika pjäserna som gör att det är mitt något. Hem. Eller, exakt. Vad är det här? Det är en spackel. Det är en bekant som har målat de här till mig. Jag längtar till så att din dotter ska sitta där och kasta mat på dem så att det händer liksom lite mer. Okej, jag vill kolla i barnrummet. Det här tycker jag var otroligt. Eller hur? Har du bara spänt upp en filt? Ja, alltså det är sjukt eller bra mot plånboken. Ja. Alltså med att göra det med liksom scarves eller såna plädar, och jag bara tyckte att den här kändes väldigt lekfull och den är bonny. Så fin. Får jag hypa mitt skåp? Ja. Det är från 1720. Älskar det. Brukar ni äta framför tvn? Ja. Så mysigt. Mm, alltså jag gör det och jag och Bonnie gör framförallt alltid det när inte Daniel är hemma. Mm. Men Daniel är ganska pedant så att han, när vi alla är hemma så... Då är det matsalen. Ja, det är matsalen. Här ligger jag och Bonnie och sover. Nej, typ vad mysigt. Varje. Alltså, det är så jävla gosigt. Men jag skulle säga att den här platsen är alltså den platsen som jag och Bonnie spenderar mest tid på i hela lägenheten. Hon lagar kaffe och pasta till mig. Har hon också skärk? Det har hon absolut inte. Hon är vegetarian. Nej. Har du någon favoritpryl här som är så här, att det här... identifiera mig. Alltså den lampan betyder massor för mig för att om jag fick den av Daniel, det var bara en kärleksförklaring i den lampan. För mig är det viktigt ändå, alltså just barnrummet, alltså där får det vara hur mycket kaos som helst. Mm. Jag mår bra av stök i det här rummet. Mm. Hon får måla på väggarna, vi målar över. Inga problem. Nu har jag ju städat inför att ni kommer. Tack. Men här får det vara kaos. Hon går inte över den tröskeln med sin kreativitet. Det ska gudarna veta. Ja, det stannar här nu. Det är så väldigt lugn stämning här. Mm. Men alltså jag ville ha det i sovrummet. För det känns som att... Ett så säger de att man sover bättre. Men också liksom... Ja, vadå?
alltså lugn atmosfär, alltså grönt nummer ett. Mm-hmm. Alltså det här hela rummet är ju i princip grönt. Mm. Men du har inte nämnt något om min sänggavel som jag har designat. Nej. Du bara, jag är inte så bra på inredning. Vad är det här för rot? Valnötsrot tror jag att det är. Stor valnöt. Ja. Och du har ritat den? Ja, det här är så kvadratiskt det här rummet. För det är en ruta här, det är en ruta där. Så jag vill bara mjuka till det lite. Du pratade om sovrum, att det var liksom, ja men det var så en ruta här och en ruta där. Här är det bara en stor ruta. Mm. Tycker att det är en utmaning och inreda det? Alltså jag tyckte det här var lättare än sovrummet, men jag har fortfarande förstått med inredning att det krävs så många olika former för att jag ska tycka om ett rum. Mm. Alltså jag gillar verkligen när det är trekanter, kvadrater, rektanglar, alltså gärna alla olika former som finns. Alltså det är därför jag blandade in de här borden som jag för övrigt dör för. Mm. För att jag bara tyckte att det var härligt med den spegeln för att den tillförde något, men jag behövde något ännu mer svajigt för att jag skulle tycka att det här rummet var komplett liksom. Om det brinner, då är det den här grejen jag tar med. Alltså det skulle vara en röd vas som vi inte har sett än, som står i garderoben. Du kommer gilla det här rummet och vasen. Det här är som en helt, typ, helt annan lägenhet. Eller hur? Wow. Men alltså hur fin. Nej, men den är otrolig. Jag hittade den på en loppis för 300 kronor. Det var när jag såg den här som jag bestämde mig för att jag skulle också måla rött i taket här. För att jag bara kände att den gifte sig så sjukt bra till det här Tiffany Blue. Var det från början? Ja, exakt. Men vadå, så att du har anpassat det efter ett objekt? När jag kom med den hem så kände jag bara när jag tittade hitåt. En uppenbarelse. Exakt. Mm. Att här hade det varit så jävla fint att blanda in rött. Mm. Jag har ju som sagt ganska dåligt självförtroende när det kommer till inredning, men nu håller jag hela tiden på och liksom utmanar det. Varför tror du att du har det? Jag tror att folk kanske förväntar sig då något av när man jobbar med liksom färg och form på ett sätt. Alltså man vill leverera här också. Det kanske också är därför jag inte visar någonting hemifrån. Jag förstår dig. Tack för att jag har fått kolla in hela din lägenhet. Mm, det var så jävla kul att vara här. Jag vill verkligen boosta dig med ditt självförtroende. Du är jätteduktig på det här, Sara. Du är minst lika duktig på det här som med kläder. Är det sant?